inte får betänka att när Johansson med trucken, Johansson med kepsen, han jobbar i truck. Han tycker att regeringen är fin. Det var 60 år sedan i pass. Ni tyckte det var kul. Ni har hört Cylinderhatten. Det låg faktiskt av en kort session på Svensktoppen när det begav sig. På den tid folk lyssnade på Svensktoppen. Men det här ska vi inte fördjupa oss i. Så tyckte vi att tusan, det var ju då. Det var ju då som droggen började ta form lite grann. Ni vet, den här vänsterpolitiska musikrörelsen. Cornelis, kanske inte fullt så röftigt.